Ja, Hur många kommentarer är referensen som du har gått och grunnat på hela dagen? vadå? Den här, Referensen? ja, du har gjort ett intro här till Fräck som fredag om 45 minuter. Ja, den som vet vet. Den som Eller vet hur? vet. Ja, lite så. Ja. Eller hur? Men det är en riktig klassiker. Ja. Riktig klassiker Riktig som man klassiker. alla typ måste se. Ingen sån här klassiker som man säger är en klassiker bara för att vara lite ball. Nej, verkligen inte. Ja. Ja, vi får se. 45 minuter kvar!